Troligtvis hans första dopp någonsin. Verkar gilla att bada. Ja, hej gubben. Ja, är det skönt att bada? Va? Är det skönt? Ja, vad skönt. Ja, är det fint? Ja. Det trodde jag inte. Han har redan simmat en gång också. Och Molly tycker det är kul. Talar om för honom hela tiden vad han ska göra. Hej Molly.